Ja, ni må vara söta. Men ni låter för jävligt. Era ök. Ök. Det här är alldeles utanför mitt hem alltså. Det är mörkt. Där har du en kassa bilkvaliteten. Men ljudet fungerar ju. Jag ser en av dem. Försöker zooma in, men det gick inte. Hallå? Lilltusen? Hör du på de här idioterna? Är du där också? Ja, du syns inte alls, lillstollan. Nej, jag borde mina kissar här. Spyr du eller? Gud. Svåra magkramper. Eller är det parning på gång? Nej, inte så här sent på året väl? Ja, skitsamma.